Glimt Sport presenteras i samarbete med KMTI, maxat med energi. Råumsmaskin, vi tar hand om era fastigheter. Och Elektra Lindblad, pumpar och elmotorer. Den 29 april tog Karlstad United emot Umeå FC på Tingvalla IP. Båda lagen var obesegrade i Division 1 norra inför mötet. Matchen inleddes dåligt av Karlstad och Umeå tog vara på en målchans redan i den tredje minuten då Alexis Backa gör 0-1. Och han är nära att göra även 0-2 här i den sjunde minuten. Karlstads Ochenna Ike försöker komma till skott i den här situationen och det leder till Karlstads första hörna, som dock blir resultatlös. Och Ike är inblandad även i den här chansen på pass från John Junior. Och i den 27:e minuten gör Karlstads målvakt Tobias Johansson en dålig utspark och det ger Umeås Jerome Tibbling ett friläge. Bollen kommer så småningom bak till Henrik Milbert som laddar på ett kanonskott i ribban. Matchen kontrolleras av Karlstad i andra delen av första halvlek och här i 43:e matchminuten får man en straff efter den här situationen då John Junior fälls av Jerome Tibbling. Linus Almqvist tar straffen och utjämnar till 1-1 efter 43 minuter. Och i den andra halvleken försöker förstås Umeå att ändra på matchbilden och får till några försök. Här ett skott från Erik Lundström. Men det är Karlstad som dominerar hela den andra halvleken och skapar mest. Spelet sker mest på Umeås sida och här resulterar pressen i mål för Oskar Lander på ett fint inlägg från Ludvig Gran. 2-1 till Karlstad i den 57:e minuten. Umeås kanske bästa målchans i den andra halvleken kommer här på en frispark av Saif Kadim. Tobias Johansson gör en fin räddning. Karlstads press fortsätter och på den här hörnan har Simon Klänge en chans att utöka ledningen, men han skjuter över. Och till slut ger Karlstads press resultat. Oskar Danielsson får till ett hårt skott som ser ut att studsa på Umeås Alex De Carolis in i mål. 3-1 i den 73:e matchminuten och det blir också slutresultatet. Karlstad United alltså fortsatt obesegrade i serien med 3 vinster och en oavgjord match efter 4 omgångar. Nej, riktigt fin seger, en riktig kämpainsats. Vi började väl inte så bra. Första 20-25 var så där. Sen äter vi oss in i matchen och så tycker jag i andra vi har ett rejält övertag. Jag tycker inte de skapar någonting, så jag tycker det är väl förtjänt. Jag tycker ni tar över egentligen kanske efter en kvart där och bättrar spelet i första halvlek. Men ni får inga riktiga chanser. Nej, känns inte så. Det var svårt i första där tycker jag. Men vi ändrade lite, vi skruvade lite på det inför andra och försökte väl inte spela så jättefint, utan vi försökte väl sätta lite mer bakom och skapa lite mer. Det kom lite mer lägen. Och då får du göra mål också. Ja, och Ludde där, han brukar ha ett bra inlägg per år och idag fick jag det, så det var bara att sätta dit foten. Och sen, det var egentligen ingen Umeå i andra halvlek. Nej, jag tycker inte de trycker ju inte fram någonting. De skickar lite långt och så händer ingenting. Så jag tycker vi har bra kontroll på dem. Tycker vi etablerar mer spel på deras planhalv också. Så det var bra. Bra start här också. Känns trevligt att fortsätta nu då vidare med Sollentuna. Nej, jag tycker vi bara ska jobba på. Vi vet vad vi är bra på. Det är bara att fortsätta nöta på det. Så då tror jag resultaten kommer fortsätta komma. Ja, David Eklund, vilken start ni har fått på serien?
Ja, den är bra får vi säga. Tre segrar oavgjord är vi väl inte kanske bortskämda med. Men ja, vi har mycket saker vi behöver förbättra också, så att vi får inte slå oss till ro direkt, utan det gäller att jobba hårt. Ja, vad säger du om matchen idag? Ja, vi får ju en problematisk inledning första 20, framförallt första 10 när Umeå sätter den betydligt hård. Vi hade pratat om deras press innan, men vi är inte beredda och försöker spela oss ur på en ganska dålig matta, men skillnad mot tidigare matcher när det har varit konstgräs. Och då hamnar vi i situationen att de vinner press och så kan de gå på läge på läge. Och det är ju nära att det står 0-2 efter 7 minuter där. Så tycker vi spelar oss in i det och avslutar första halvlek ganska bra faktiskt. Ja, de kommer in i matchen här till en stund i första halvlek. Man har svårt att skapa lägen. Den där straffen var viktig. Ja, det var en jätteviktig. Det är ju två försvarsstarka lag. Det är ju, Umeå har ju inte jättemycket chanser heller åt andra hållet. Det är ju något skott där när det står rätt någon som heter när de har skott utifrån. Men annars så är det ju en... Jag tror det är en ganska bra fotbollsmatch. Två rätt bra lag som spelar idag. Och det är viktigt att få straffen mentalt, tror jag. Mm. Och två bra inlägg får man säga från högersidan, bägge två här i andra halvlek, ett självmål och ett Oskar Landemål. Ja, jättebra. Ludde Gran som spelar in bollen till Oskar Lander där vid 2-1, sen så är Oskar Danielsson som kommer runt och skjuter den på ett Umeå-ben in i mål. Det är jättekul att vi har våra mittbackar vågar med och spela fotboll också. Simon Klänge har ju haft någon assist hittills och fixat en straff också, och Ludde har en assist idag, så att det är en viktig del i spelet. Jag sa ni då i paus då för att ändra, för ni fick en matchbild sen, så det var ju ni som ägde andra halvlek. Ja, andra halvlek var riktigt bra. Det vi egentligen gjorde det var att vi återgick fullt ut den matchplan vi la innan. Vi gjorde inte riktigt det första 20. Spelade lite mer med marginal och trycka ner Umeå lite tidigare i vår uppspelsfas för att skapa lägen för våra mittbackar och offensiva mittfältare att kliva ut i vinklar. Och när vi gör det då får vi bättre kontroll och då kan vi också då får vi ner Umeå långt och vi kan vinna tillbaka bollen och rensa och komma på anfall igen. Så att jättenöjd. Med andra halvlek, den är riktigt, riktigt bra. Bra start, alltså nästa match, nästa helg, Sollentuna borta och sen när Akropolis hemma, vad säger de kommande program? Ja, nu är det ju Sollentuna som är nästa fokus, så ska jag bearbeta den här matchen först, både mentalt och på pappret och på film. Sen så är det dags att börja om igen, Sollentuna, det kommer inte vara en gratis poäng på det här året, det är så tajt serie, så att vi vill fortsätta, så är det upp till oss själva att jobba lika hårt och det jobbet börjar imorgon. Glimt Sport presenteras i samarbete med KMTI, maxat med energi. Råums Maskin, vi tar hand om era fastigheter. Och Elektra Lindblad, pumpar och elmotorer.